La oss dra til Island og bygge vindmøller på hver bakke der. Og så stjeler vi fortjenesten. Islendinger er komplette idioter og gjør alt for penger. I want to dance in a gay bar. Men hvordan skal vi gå frem for å lure disse jævla idiotene i Norge og på Island? I wanna dance in the middle of a gay bar. I wanna dance in the middle of a gay bar. In the middle of a gay bar. I wanna dance in the middle of a gay bar. I wanna dance in the middle of a gay bar. Redo för dagens Magic. In the middle of a gay bar. Förra månaden så la IEA fram en rapport. Deras konklusion är att inom loppet av 10 år så måste investeringen i förnyelsebar energi tredubblas för att inte jordklotet ska nå 2 graders uppvärmning, vilket skulle innebära klimatflyktingar från vartenda litet afrikanskt skitland och i princip kollaps av världssamfundet. Okay? Parallellt med det så ska allt fossilt bränsle förbjudas. Hela världens fordonspark ska bli elektrisk. Så att så småningom så kommer inte en enda politiker kunna bli vald utan att lova väldigt mycket förnyelsebar energi. Problemet är bara att det går alldeles för långsamt om staten själv ska bygga ut. Och det vet de, så därför öppnar de portarna för det privata. Och vi är här för att hjälpa till. Ja, og da slipper vi også invaderes av u-landsmennesker. Också plus. Men de kan vi ligge med. Ja, det kan vi. Okej, om ni håller käften i 2 sekunder så ska jag lära er hur vi blir sittande med 100% av aktieägandet efter att ha gått in med 0% av kapitalet själva. Ok, fortell meg. Det här är en av platserna i landet där det blåser som mest. 285 dagar om året är det 6 sekundmeter eller mer. 85% av tiden är det pålandsvind. Där sätter vi upp en vindkraftspark. Utbyggnaden av första årets drift fram till överskott är budgeterat till 5,7 miljarder. Hela den summan kommer vi få i lån av institutionella investerare. Vanligt folks pensionspengar. Så pensionsfonderna, de är desperata efter investeringar som innebär jämn och fin långsiktig avkastning. Men dessutom ska det gärna vara grönt och miljövänligt ovanpå det. Och kryssar man i alla de rutorna, då får man miljarder kastade efter sig. Även om man inte går in med något eget kapital. Så hela den summan kommer gå som lån till vårt bolag i Luxemburg. Pensionsfonderna, de får en jämn och fin årlig avkastning i form av räntor på obligationslånen. Och vårt bolag står som ensamma ägare till 100%. Ja. Hva er avkastningen vår her sånn? 1 miljard om året. Jeg elsker det. Eller? Skal ikke bare drikke litt da, gutt? Jo, det synes jeg. Tycker jag. I want to dance in a gay bar. La oss skynde oss til Island og tjene penger på dem. Den dummeste nasjonen i Europa bor der. I wanna dance in the middle of a gay bar. I wanna dance in the middle of a gay bar. In the middle of a gay bar.